Och vi ska lyssna på nästa talare och de är tre till antalet. Vi har Per-Olof Eriksson, före detta vd och koncernchef för Sandvik. Peter Mellberg, civilingenjör inom elkraftssystem. Och Carl David Sundberg, tidigare vd för SKF Steel och Inexa Stål Profil. Välkomna! Ni ska tala på en rubrik som heter Hur man löser energikrisen. Synnerligen välbehövligt. Jag tänkte berätta hur det kunde gå till att Sveriges elsystem som byggdes upp i gott samarbete mellan stat och privat under 1900-talet kom att bli ett av världens bästa. Men sen har vi lyckats på 20 år förstöra det, så nu står vi inför en kris. Och jag ska berätta lite historia om det först och sen tänkte jag då föreslå åtgärder som gör att vi inte... Ännu närmare, okej. Okay. Vad bra. Man kan fråga sig först, hur kunde det ske? Och då har jag ett väldigt kort svar på det. Politisk felstyrning. Det var ingen tvekan att politikerna har fått för mycket makt över Vattenfall och Svenska kraftnät och därför har det spårat ur. Samarbetet då, det började alltså i första halvan av 1900-talet och Vattenfall bildades genom att de skulle ta hand om vattenkraften nere i Trollhättan. Och samtidigt så började då den tunga svenska industrin att bygga ut Norrlandsälvarna. Och även Vattenfall naturligtvis där så småningom. Och Vattenfall fick dessutom ansvaret att försöka koppla ihop den försörjning vi hade då på södra Sverige med det som då kom upp från norr, som var naturligtvis väldigt fina tillskott och framförallt hade egenskapen att de kunde man reglera genom att köra dammluckan upp och ner. Så kan vi säga då att Vattenfall, de byggde de stora motorvägarna ner, men sen så fick industrin då bygga regionalnät så att det spreds ut där det skulle vara och ibland industri, ibland kommunen, de små nätna som gick hem till var och en av oss. Nu kom man ju ganska snart fram till att det räckte inte att ha det som kom ifrån Norrland, utan vi var tvungna att ha elkraft i södra Sverige. Och då kom ett nytt fint samarbete. Vi hade ju börjat fuska i Sverige med att studera atomkraften, säkert med lite atombomb i huvudet. Men det bildades då atomenergi som lärde sig någonting så att de kunde ha ett samarbete med ASEA i första hand, som då bildade ASEA Atom. Och det var då vi satte igång att bygga kärnkraft. Och då kan jag väl säga att samarbetet där, det blev ju att industrin igen byggde kärnkraften. Men politikerna hade ett viktigt roll, nämligen dels att övertyga väljarna om att kärnkraft var tillräckligt eller var bra. Ni minns säkert alla strider som var det. Och sen behövdes det faktiskt att man fick sätta in statlig garanti när vi byggde så mycket kärnkraft med så mycket pengar. Det var ju ingen, man hade ju ingen erfarenhet av hur det kunde gå, så att industrin kunde inte ta den på egen hand. Ja, då fattas det sen bara en viktig faktor, nämligen att reglera ihop allt det här. Ni kan ju föreställa er att när vi bygger ett vattensystem i en stad, då tar vi en stor vattentorn och så bygger vi ledningar ut, och det är ganska lätt att förstå det. Men här finns inget vattentorn. Varje elektron som stoppas in ska samtidigt förbrukas någon annanstans i stort sett. Och då där blev det Vattenfall som i första hand tillsammans med de största leverantörerna började byggas. Och det blev som ett kontrollrum, kan vi säga, i en stor datorhall eller något liknande. Alltså det är ganska avancerat att läsa av vad som ska förbrukas helst dagen efter och likaså kunna tala om för producenten att nu behöver vi den och den typen av kraft. Och då ser ni ju redan där att för att det ska vara någorlunda vettigt att styra
så måste vi ha kraft som både är planerbar och reglerbar. Och det, så långt stämde det ganska bra. Den här nya, eller den här, eller när vi hade det här systemet som fungerade fint, så kom man på så småningom att det var nog ingen konkurrens mellan Vattenfall och de här stora producenterna. Så Konkurrensverket och på en idé från Norge kom fram till att vi ska öppna de här nätet för vem som helst i vilken ände som helst, så det kostar ingenting att transportera, så att säga. Det blev, man kunde vara med var som helst på nätet. Och för att klara av den situationen så var vi tvungen att bryta ut just det här rummet som kontrollerar alltihop och de alla kraftledningar, så att det blev ett nytt statligt verk som heter Svenska Kraftnät. Jag blev faktiskt den första ordförande för det. Det startades ungefär 1992. Och då kan jag direkt säga att vi kunde köra det jobbet helt utan politisk påverkan. Visserligen fick jag ta förslag på en ny generaldirektör som det hette, som hade varit statssekreterare, så han hade lite kontakter in i riksdagen, eller vad säger regeringen. Men han och jag kom överens om att här har vi nu ett jättemonopol och det ska vi köra effektivt men driftsäkert. Och så hade vi det som målsättning. Och under mina 12 år där kan jag säga att det var aldrig ett politiskt snack. Vi fick visserligen höra att danskarna inte ville ha Barsebäck. Men det var så liten del av det hela så att vi, det behövde vi inte skrika nej till. Det resulterade dessutom i ganska intressant att det normala priset för en kilowattimme på den tiden var 20-25 öre. Men när det här satt igång så sjönk det ner till 10-15 öre. De här stora ville inte missa sina kontrakt, så att det blev lite krig, och det fanns ju rätt så gott om kraft också på den tiden. Om ni känner inte igen de där prisnivåerna med vad vi har idag, det är helt, har hänt mycket sedan dess. Men det var effektivt. Jag vill be dig om hjälp. Vi på Frihetsnytt levererar nyheter och kvalitativa filmer 7 dagar i veckan. Vi lyfter fram frihetsfrågorna. Vi försöker ha en positiv nyhetsförmedling för att vi ska inge tro och hopp hos det svenska folket, så att vi kan bekämpa finanseliten. Var med och hjälp oss med ett litet eller ett större bidrag, så vi kan fortsätta med vår verksamhet och framförallt att vi kan växa och expandera, så vi kan få tillbaka det Sverige vi en gång hade. Vi kan säga att det här hur svårt det är att hålla ihop ett sånt här system, det kommer Peter Mellborg prata om här. Och speciellt om man nu blandar in annan sorts elförsörjning än de här planerbara. Ja, vi kan säga så, jag sa det här gick utan, helt smärtfritt och utan politisk inblandning i 12 år faktiskt. Då hade jag börjat säga efter 10 år att nu är det dags att byta mig. Det tog ett par år innan de kom fram till att ja, då får vi väl acceptera att vi byter. Och då kom det tyvärr en före detta minister som blev min efterträdare i ordförande. Och han gick, höll inte på länge förrän han bytte ut generaldirektören som också blev en före detta minister. Svenska Kraftnät blev alltså plötsligt, kan vi säga, risk för politikerstyrning. Samtidigt, Vattenfall hade också varit baserat ganska på vanliga kommersiella metoder. Men de hade tyvärr gjort en del olyckliga affärer utomlands. De skulle nog ha hållit sig på hemmaplan där de kunde alla regler. Så att det blev mycket dyra sådana, och därför byttes det ut lite både i ledning och styrelse där. Så även där blev det sådana som var politiskt, ska vi säga, lätta att påverka. Och detta hände då samtidigt som kärnkraftsidéerna kom, att vi nu måste, Miljöpartiet hade kommit in i regeringen och det var mycket krafter för att stänga ner kärnkraften. Och hade vi haft den gamla uppsättningen både i Vattenfall och Svenska Kraftnät, så hade man skrikit stort stopp. För det här är inte rimligt att göra.
Men tyvärr, de var inte varken kapabla eller modiga nog att säga stopp, utan som ni vet så lades det ju ner en stor del av kärnkraften. Och det har vi nu, håller vi på att betala priset för. För samtidigt som Europa, Tyskland hade gjort ännu värre grejer, kan vi säga. De stängde av både kärnkraft och försökte stänga ner kolet och hade byggt upp en väldig vindkraft. Men de kom ju, de var ju beroende framförallt av rysk gas dessutom. Och det betydde ju att priserna som de var tvungna att köpa el för när de inte kunde producera själva gick rakt upp i himlen. Och då fanns det ett, ska vi säga, regler från EU som vi tillhörde, att den el man producerar inom landet skulle minst 70% vara öppet för försäljning till utlandet. Och då hjälpte det inte att vi hade kanske kunnat försörja oss själva, utan tyskarna drev upp priserna och ni vet att södra Sverige fick lida. Ja, södra, jag räknar in Stockholm i södra Sverige. Vi fick lida för det med ganska höga priser. Ja, där var läget då, och nu är frågan vad ska vi göra åt det? Kärnkraften bygger man inte upp på en gång, och då kanske vi ska ta den här bilden som... Ja. Så. Ja, vi kan bara konstatera att ska vi komma ur det här, det är ju så att kärnkraften som det kommer att bli, den kommer inte att ge någon effekt på åtskilliga år, och därför måste vi klara oss ut snabbt kortsiktigt. Och då kan jag säga på en gång att då får vi glömma det här ryktet som sprids att det är klimathotet är akut. För det kan jag säga att det har jag under mina år sedan sista 20 studerat. Om det händer någonting så kan det vara både positivt och negativt, men det kommer att gå väldigt långsamt. Så vi får inte prioritera som vi gör i Sverige att ha koldioxiden som någon stor fara. För då hinner vi bryta ner Sveriges välfärd innan dess. Och jag skulle kunna hålla ett helt föredrag om klimatfrågan, men det gör vi inte här, utan det är bara att konstatera att den uppvärmning som vi nu upplever är i stort sett en återhämtning från lilla istiden. Och ni har säkert kanske läst i historien om hur kallt det var här när man kunde gå på isen över Danmark med en hel här. Det var inga tider som vi skulle vilja ha, det kan jag säga. Så att det är inte akut att på något sätt göra någonting där, utan det får vi ta oss fram sakta. Däremot är det väldigt akut att återställa förtroendet för det svenska elsystemet som nu är djupt skadat. Och det får vi göra då genom att bygga upp kärnkraften, min stora, eller det jag förutsäger. Men eftersom det inte går på en gång så måste vi sätta igång och använda de värmekraftverk vi har och elda med fossilt eller vad som helst, bara vi får upp så att vi har tillräckligt kapacitet. Och det här har ni sett att Tyskland nu har redan fått börja. De producerar mera med kol än någonting de har gjort på länge. Sen har vi ju då, som alla tror, räddningen att man kan ersätta kärnkraft med vindkraft. Och det kommer Peter som är där förklara för hur orimligt omöjligt det är. Så att jag säger stoppa det nu, för vi håller på att skada mycket, och vi kommer också få reda på av Kalle där vilka skador som är på väg. Och då måste vi också ta hänsyn att vi har så snålt nu så vi kan inte ta de här stora gröna norrländska projekterna. De saknar ju, vi ska ju mer eller mindre lägga till, inte fördubbling, men det är någonstans mellan lägga till 50% och 70%. Och det har vi ingen rimlig, då kommer vi inte ha någonting över till södra Sverige. Även om vi gör vindkraft, för vindkraften är opålitlig. Och den är också, som ni kommer att höra, inte alls tillräcklig. Och sen är det ju kanske mer ett önsketänkande, men våra politiker, förutom att de inser att de inte får vara med och ta några sådana här ogenomtänkta beslut längre, ska också försöka verka EU, så att EU förstår att de ska inte lägga sig i våra system. De har nu alltså tvingat oss att sälja av till våra grannländer, även om vi inte kan ha tillräckligt själva. De har också nu börjat hota att vi ska stänga, att de ska påverka, vi ska inte få driva vårt vattenkraft som vi vill. Så det måste vi säga stopp. Och det här får väl kallas som medellång akuta åtgärder för att vi ska få någon förtroende för vad vi håller på med. Tack så långt.